Biblioteken i Ängelholm håller fortsatt öppet under coronapandemin. Men vissa förändringar har gjorts för att minska smittspridningen och underlätta för besökare att hålla avstånd. Bland annat har bibliotekslokalerna fått luftigare möblering. Datorer bredvid varandra har stängts av och datortiden är begränsad för att underlätta tillgången till datorerna. Plexiglas har installerats vid informations- och utlåningsdiskarna. Och vad gäller bokbussen så är dess ordinarie turer inställda tills vidare. Biblioteken i Ängelholm erbjuder också flera digitala lösningar för att tillgodose besökare och låntagare på bästa sätt. Om du inte vill eller kan besöka biblioteket kan du chatta med bibliotekspersonalen eller boka ett digitalt möte med en bibliotekarie. Det är också möjligt att beställa takeaway eller hemleverans av låneböcker. Varför görs dessa åtgärder på biblioteken? Dessa åtgärder görs för att även i en situation som världen nu befinner sig i kunna erbjuda en bra och trygg biblioteksverksamhet för alla. Vad planerar ni att göra framöver? Min personal har gjort ett fenomenalt jobb med att ställa om snabbt. I juni har vi till exempel premiär för ett digitalt program med massa intressanta kulturinslag. Kan du nämna något exempel på vad det är för slags kulturinslag? Till exempel högläsning, lokalhistoria och konst. Den här digitala satsningen, är det någonting som ni jobbar vidare med även efter pandemin? Absolut. Vi vill kunna erbjuda en biblioteksverksamhet av världsklass både analogt och digitalt här på Ängelholms bibliotek. Och det har verkligen skyndat på den utvecklingen, så det kommer bli jättebra för framtiden.